280,000 unga svenskar räknas nu som ofrivilligt hemmaboende. Växande bostadsköer och dyrare bostadsrätter är en del av förklaringen. 25-åriga Frida Olsson har nu tvingats flytta hem till sin mamma när andrahandskontraktet blev för dyrt. Alltså, vem fan vill bo? Vem vill flytta hem? Liksom. Och speciellt för att där som, eller här som min mamma bor nu har jag liksom inte varit. Det är inte mitt barndomshem heller. Så det känns inte som att platsen riktigt finns för mig. Och det blir, ja, det är litet. Och känner du att du får plats här? Jag får plats att sova här. Men jag skulle inte säga att jag får plats med så mycket mer. Mina saker är uppdelade. Jättemånga av mina förra möbler från förra lägenheten, de är hemma hos min pappa. I hans förråd. Det var mycket jag fick slänga som inte fick plats här då. Och sen, ja, resten av grejerna är ju liksom i resväskor fortfarande. Så att nej, allt får inte plats. Så det är lite jobbigt. Alla känner ju till bostadssituationen i Stockholm. Alla som bor i Stockholm i alla fall. Men finns det något du skulle kunna ha gjort annorlunda för att ha en egen lägenhet idag? Jag kanske skulle ha börjat spara från den stunden att jag tog studenten. Men då fanns inte den ekonomin heller riktigt att spara. Alltså, man var väldigt ung och hade inte jättemycket pengar. Liksom. Så att, ja,